Din guldålder, det är ungdomen, tonåren. Det är den viktigaste tiden i ditt liv. Under den här åldern, senare tonår, formas din person. Den börjar bli stel. Den personlighet som du befinner dig när du är 18, 19, 20 år gammal, ungefär med samma personlighet kommer du fortsätta livet ut. Så tänk på hur du ska utvecklas under de tidiga tonåren. Och tänk på att under den här åldern, du är kanske mer än 20 år, men du känner kanske folk som är yngre. Hur som helst, ju yngre man är, desto enklare har man att kunna ändra någonting som man ogillar i sitt inre. Satan försöker invadera de ungas hjärta med felaktiga tankar, värderingar och mål, drömmar. Så se upp. Låt inte Satan krypa in i ditt hjärta och lägga sina ägg. Om du märker att Satan har lagt några ägg i ditt hjärta, låt dem inte kläckas. För om de kläcks, då är det svårare att ta ut dem. Men detta sagt menar jag, när du vet att du har en brist, när du vet att du gör något fel, du vet verkligen att du gör något fel. Om du inte gör något åt saken, det är inte säkert att du kommer att fortsätta förstå att det här är fel. Efter ett tag kommer du sluta se det här felet. Varför? För då har mörkren fyllts i personens hjärta. Då ser man inte tydligt vad som är rätt och vad som är fel. Det viktigaste som du bör tänka på är att jag påverkas mycket av mina vänner. Och jag påverkar mina vänner. Så tänk på, vem är dina vänner, särskilt under din tonår? Det finns en koranvers som säger, de närmaste vännerna kommer vara varandras fiender på domedagen. Men det finns ett undantag. Undantaget, de gudfruktiga. Varför? Varför inte undantaget de troende eller undantaget muslimer? Eller undantaget de gudfruktiga. Varför? För de gudfruktiga tar i varandras hand. De låter inte sin vän falla. De har hand om varandra. Medan de som inte är så, de bryr sig inte om sina vänner. Eller tvärtom. De driver sina vänner, tyvärr, att göra något som är dåligt. Och då bråkar man med varandra på domens dag. Den ena säger, du avledde mig. Du lät mig falla bort från det som var sant. Du lät mig sluta bönen, inte fasta och så vidare. Och den andra svarar, du lät mig börja dricka och så vidare. Man börjar bråka med varandra. För man ser att man har uppmuntrat varandra att göra något dåligt. Så försök att tänka på, vem är mina vänner? Kommer de hjälpa mig att komma närmare Gud? Då är det bra vänner. Men om du har vänner som drar dig från Gud, då bör du veta att de här vännerna kommer du bråka med senare. Om inte i detta liv, så i livet här efter. Och om du är troende, då tänker du på, nej, jag måste hitta vänner som hjälper mig i den här färden. Inte vänner som fungerar som en last som avleder mig från Guds väg. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.